början tänkte jag inte så mycket på det, men efter bara några veckor så var det som att det var allt som fanns mellan oss. Hans avsaknad av passion. Hon skakade på huvudet. Jag menar, bara en sån sak som sex. Jag kände mig ju typ som en nekrofil när vi låg med varandra. Bella frustade till. En nekrofil? Ja, men tänk dig att leva utan drömmar eller riktning. Du går ju runt som en levande död. Den fuktiga, knottriga durken var kylig mot de bara fötterna. Han virade andra änden av tampen två varv över bröstkorgen, under armarna och knöt åt. Sen gick han bak till akterspegeln. Tittade rätt ut i den grå cementmassan. Ångan från hans mun blev synlig framför ögonen. Han tittade ner mot havet. Små strilar av vatten rann ihop från de stora skroven och skapade små virvlar. Var han helt galen nu? Samtidigt, vad kunde hända? Han hade bundit fast sig, tempot var lågt och det var nästan vindstilla. Och han var ju tvungen att pröva.